Robin! Kan du öppna? Du kan dansa, kan du bara öppna? Hatar dig, hatar dig! Åh, oh, okej. Okay. Men det går ju runt, vadå du ska hämta kaffe? Nej, han inte! Han var alltid jordgubbe. Kan du bara gå? Åh, oh, jag hatar dig så mycket! Hoppas att det... Åh, oh, jag hatar dig! Åh, oh, jag... Nej!